Den oavlossade Volven åker på, fortfarande på Grand Central by Scandic, där man precis har fått en god lunch också. Man har en otroligt fin lunchbuffé här. Jaså? Ja, mycket bra. Och man kan både äta och dricka gott här, och bo såklart kan man också göra här. Eller nu har jag fått en skådespelare mitt emot mig som heter Rickard Ulfseth här. Välkommen! Tusen tack. Det är väldigt kul att vara här och tack för att du ringde eller hörde av dig. Ja, jag brukar alltid bjuda in folk. Dels när jag har träffat lite grann, men så försöker man också skjuta högt. Och det, så här, fan, du har ju varit på TV. Kan du vara med? Nej, så ska vi inte säga. Kort, Rickard, ser vi dig, vi har sett dig i Midnattssol ganska nyligen, som helikopterpiloten med mycket skägg. Det är väl det senaste i alla fall i SVT? Som ja, men precis, det är väl absolut senaste. Mer för att lyssnarna bara ska ha koll på vem vi pratar med lite så. Ja, alltså jag har ju huvudsakligen senaste åren filmat mest. Precis. Nu har ju bara blivit så, och det är kanske lite av naturliga skäl. Jag har ju inte, skolat på teaterhögskolan. Nej. Det behöver man ju inte vara. Det är bra, för vi kommer till det. Ja, vi kommer till det. Ja, men då ska inte jag gå hem som en förväg. Och så en klassisk svensk tv-serie som heter Playa del Sol, va? Ja, just det. Gammal, gammal härlig gammal charterkomedi. Ja, dramadokumentär. Nej, inte riktigt, va? Nej, precis. Ja, men det är väl en av dem. Ja, det var väl den produktionen som blev en stor dörröppnare, kan man säga. Och det. Även det är många fortfarande känner igen mig från. Den har gått i repris någon gång, har den inte? Jo, men det har gått ganska nyligen. Faktiskt är det, många kanske tycker det är märkligt, men det är fortfarande oerhört många som hör av sig och undrar liksom, när blir det en fortsättning? Liksom. Det är sant. Tycker att det var bland det roligaste som har gjorts. Ja. Det är ju smickrande roligt. Det är långt bort, tror jag. Ja, you never know. Never know, absolutely. Det är snart 10 år nu. Är det sant? Kanske blir något 10-årsjubileum. Det vore något. Det vore det. Kanske en revy på Intiman. Åh gud, undrar det skulle bli. Ja, man vet aldrig. Allt är möjligt. Ja. Rickard, om du skulle beskriva ditt yrke för mig som skådespelare, som om jag inte hade en aning om vad en skådespelare gör, hur skulle det låta? Nu måste jag smörja mina egna hjärnceller här. Som du berättar, alltså om man verkligen konkret skulle, ja, men då skulle jag faktiskt sno utav en pedagog som inte lever längre, Sanford Meisner. Han definierade det hela, och jag tycker det är ganska bra, det är väldigt specifikt. Och han sa to live truthfully under imaginary circumstances. Alltså att agera trovärdigt eller ärligt under vissa givna parametrar eller omständigheter. Det är väl egentligen en, om man bara skulle destillera ner det till vad det är som sker. Sen är det ju betydligt mer än så, beroende på vad man men det är väl en ganska bra grundbeskrivning av det. Det är nästan som en liten formel. Ja, precis. Ja, men det skulle jag nog kunna. Det är bra. Du, kort om din bakgrund och uppväxt och lite när skådespelartankarna börjar röra sig i ditt huvud. Jag är född i Skåne, i Helsingborg. Men ganska omgående flyttade mina föräldrar till England. Till London, eller vi bodde strax söder om London en timme. Söder om London. Och där bodde vi i cirka 15 år. Min pappa, jag vet inte vad exakt han gjorde just då när vi flyttade dit. Men jag vet inte vad han gjorde riktigt. Nej, men någon, alltså, affärssammanhang. Tanken var väl kanske inte stanna så länge, och så, så bara blev det så liksom, yrkesmässigt för hans del. Han jobbade med affärer, men i grunden musiker, och min mamma var hemma mycket med oss, men även skrev en del och jobbade som översättare. Så du har lite av det kreativa konstnärskapet i dig från början? Ja, alltså pappa spelade väldigt mycket musik för oss, och vi spelade väl en del piano till att börja med som barn. Men det är också en grej vi kan prata om. Den engelska skolan, alltså nu i efterhand så förstår jag ju hur strängt det var. Liksom. Det var ju inte så kul. Skoluniform och ja, skoluniform, vilket jag faktiskt tycker ganska bra. Det var ganska bekvämt. Man hoppar i en arbetsställ och sen så. Och alla ser likadana ut. Ja, men det är lite, man eliminerar ju vissa problem redan. Så den primära
vad säger man, mobbningsdelen av att, ja men vad är du på det, hur ser du ut? Ja, just det. Men i alla fall, och sen så att absolut, och sen inom släkten så har vi ju en del, min faster Agneta Usette-Troell, hon är journalist och gjort dokumentärfilmer. Hon är gift med Jan Troell, och en annan faster var gift med Nisette Sundgren, och jag har kusiner som håller på med, ja, eller höll på med teater men även som filmer. Så att jag har ju funnits runt omkring, men just i min familj närmast så var det väl kanske inte jättemycket liksom. Men hur länge teater, blev du kvar i England? Ja men det var väl fram till 14-15 års ålder, och då skilde sig mina föräldrar, och även där var det väl någon slags brytpunkt. Skulle vi bo kvar i England, då hade vi ju förmodligen hamnat på någon fortsatt engelsk skola, och det var inte aktuellt längre. Då hade vi blivit, min bror är helt brittiska liksom. And that wasn't quite the thought. Men hade du börjat fundera över skådespelaryrket då? Eller? Nej, det kan jag inte påstå. Vi höll väl rätt mycket på hemma och flamsa, och som man gör som barn antar jag. Men vi hade små egna teaterföreställningar för föräldrarnas vänner som kom och sådär. Veckans men aldrig, mord. Ja, men, men aldrig egentligen att det faktiskt skulle kunna gå att ha som yrke. Nej. Det var väldigt sent. Det kom till och med efter gymnasiet för min del. Men gymnasiet gjorde du i Sverige? Ja, kom hem hit och hamnade på internat. Gick på Lundsberg, vilket många kan tycka i kulturvärlden är what? Och det tyckte jag väl själv om. Jag hade liksom ingen jätterelation till Sverige på den tiden, förutom att vi var hemma på somrar, på semester eller lov. Ja, men det var en ganska känslig tid i livet, och därför, ja, vi hamnade där, min bror och jag. På gott och ont. Är din bror yngre eller äldre? Han är 3 år äldre. Men det är också så här, säger jag Lundsberg, då blir det ju oerhört laddat. Fördomarna bara haglar liksom. Smack säger du det. Ja, ja, det kan vi komma till. Men sen är jag väl bestämde mig för att jag ville ägna mig åt teater eller skådespeleri, då var det liksom locket på med det. Teatervärlden, alltså det var kanske inte så riktigt på samma sätt längre, men nej, men jag förstår, det är inte säga inte samma det, värld. Då direkt så börjar en, då tycker du, jaha okej, okay, du är sån. Det var lite den approachen. Eller, just det. Så du har egentligen då jag fick mycket, jag har, ja, jag försökte dölja det sen. Till en början för att jag vill att folk ska lära känna mig för den jag gör, mina värderingar inte utifrån min bakgrund. Ja, just det. Men skitsamma, det är liksom ett sidospår i det. Men efter gymnasiet så det jag var väl hade mest lätt för var språk. Jag hade ju engelskan gratis då naturligtvis från barndomen. Så att jag begav mig till Tyskland och pluggade tyska ett år. Och då hade jag fortfarande inte riktigt, visste inte riktigt vad jag ville göra liksom. Nej. Men det grodde någon skådespelare? Ja, men lite. Undermedvetet tror jag. Utan att egentligen... Men rörde du vid teatern någonting på Lundsberg till exempel? Nej, de hade liksom... Det fanns de som gjorde det. Men av någon anledning, nej. Nej, det var inte det. Och länge trodde jag att jag skulle läsa ekonomi i kombination med språk och skaffa mig liksom någon... Ett vanligt jobb. Ja, det vet jag inte. Ja, men någonting, en vettig högskoleutbildning var väl tanken med att ta med nytta av språk. Liksom. Och då blev det Frankrike ett år efter det. Under de här åren när jag lämnade Sverige och fick lite avstånd, distans från dels min bakgrund, uppväxt och uppfostran och allt vad det liksom för med sig. Då kom jag verkligen, okej, men vad vill jag göra liksom? Och jag minns att bland annat i Tyskland, om du vet hur det är i Europa, alla filmer och tv dubbas ju. Och det är, alltså, det är för mig obegripligt, men så är det än idag. Vi är förskonade i Sverige. Ja, lyckligtvis. Nej, och då kommer jag ihåg när man stämde, om man pluggar ett språk och bara hör det dag ut dag in. Och, alltså, det, ibland blir det lite mycket liksom. Så då fanns det ju även de här små biograferna som visade... Huvudsakligen lite mer smalare film, men på utan på originalspråk. Ah, okay. Liksom. Så det blev ju som en slags en liten tillflyktsort att försvinna till.
Och där började öppnas en hel värld av filmer som jag aldrig hade ens kommit i kontakt med. Eller. Nej. Och det var inte mainstream Hollywood? Utan... Nej, det var blandat. Det var allt möjligt. Men huvudsakligen så var det mycket arthouse och ja, mycket så här filmhistoriska filmer. Kanske det var något svenskt fick du se där. Ja, det var en del Bergman som inte jag faktiskt hade sett. Ja. Men då väcktes alltså så det var ja, då, men då väcktes, ja, då var det så här, vilken mäktig värld och fascinerande. Så då började liksom ett fröge och sen är det alltså jag har alltid haft en väldigt en ganska god social förmåga, alltid varit oerhört intresserad av människor liksom. Så att jag har ständigt funnits det här intresse för vad, varför och hur gör människor och varför beter den sig så, varför säger han så eller så det har alltid funnits med också, jag tänker den kombinationen, jag tänker jag kanske, hade jag inte blivit skådespelare kanske jag hade blivit psykolog eller psykiater eller diplomat hade jag tyckt var roligt också. Ja. Ja. Ja, det måste man också vara en människokännare för. Ja. Men i alla fall, och sen efter det så var det en tid i Frankrike och där tvingade jag mig själv, det var på den tiden när teatersport var ganska stort eller började komma, Keith Johnstons och då fanns det en källarkrog i Toulouse där jag läste, dit jag gick huvudsakligen för att dricka öl då, men när jag höll på med teatersporten och tänkte, det ser rätt kul ut, så tvingade mig själv vara med på det för att tvinga mig själv att prata franska. Ah. Och där skedde någonting också. Då var det verkligen som att, och många tyckte faktiskt, ah, men du borde ju jobba med det här. Tänkte, ah, menar ni det? Du gjorde det kan man göra det? Nej, det gjorde jag inte. Så att men lång historia. Ja, det är långt. Eller kort historia, det blev väldigt lång. Kort historia lång. Och utifrån det så växte det här. Då var det så här, nej men jag ska. Så när jag var klar där så var det inte tal om att söka sig in till någon diplomatutbildning. Nej, jag vill hem och testa på någon skådespelarutbildning. Mm. Men, så då blev det. Då kom jag hem till Sverige och så började jag på Folkuniversitetet som har något som heter Teaterverkstaden. Jag vet inte om det finns kvar, men det kanske gör. Mm. Och det var en ettårig halvtids bara för att se om jag överhuvudtaget hade någon någon begåvning eller någon läggning för det. Ja, där uppmuntrades ganska starkt. ja, det finns lite roliga minnen därifrån. Men teaterhögskolan då, har det varit något alternativ? Eller? Ja, och då när jag gick på teaterverkstaden då fick jag höra talas om många som började läsa något som ett scenstudion. Som låg under studiefrämjandets regi och det blev en tvåårig utbildning som leddes av Matthew Allen som är amerikan, som jag tycker för mig det var liksom han som gjorde att det blev som det blev kan man säga. Mm. Ja, han undervisar nu på man har ofta de här brytpunkterna i sitt yrkes att det blev så att nu hände det. Ja. Och då sökte jag in där och kom in. Det var en ganska rigorös ansökan. Ja. Och, alltså, sen får vi ju tänka på att när jag var helt grön, jag tror många kan relatera till det, och helt inte egentligen fattade så mycket om vad det gick ut på. Nej. Det bara är lust, impuls, intuition, magkänsla. Och väldigt orädd. Liksom. Sen har ju rädslan kommit med tiden när man har brutit ner och gjort ta skådespelit och sen liksom dissekera det till vad är det som sker och tekniken kommer in. Mm. Det blev lite jobbigt, men nödvändigt. Ja. Men jag kom in där och sen de flesta som gick på scenstudion, tack vare att han var skicklig på att nysta ut vilka som hade någonting. De flesta fick antingen jobb direkt eller kom in på scenskolan. Jag kom inte in på scenskolan. jag sökte några gånger. Men jag hamnade i en fas då under den tiden när jag sökte där jag dels hade väl poletten inte riktigt ramlat ner plus att jag blev för självmedveten. Alltså. Jag tyckte söksituationen var fruktansvärt jobbig. Mm. När jag går in och blir bedömd och du har liksom 2-3 minuter på dig. Liksom.
har du skillsen eller inte? Ja, och egentligen handlar det ju faktiskt bara om självförtroende och lust liksom. Mm. Det är klart som fan att de inte tar in någon som står och är rädd liksom. Då ska du inte jobba med det här liksom. Så det var den perioden och fasen, och sen så släppte ju det. Men då hade åren gått lite och jag hade börjat få jobb framförallt i tv. Mm. Men sökte du jobb liksom aktivt då till att börja med, eller hur? Jag hade turen ganska omgående. Det var ju under den här odrägliga såpa-eran. Ja, just det. Och sen fick ju såpa-jobb direkt, vilket många tyckte det var bra för att du får möjlighet att öva kamerateknik eller liksom bli van. Men jag tyckte och jobba hårt. Ja, men jag tyckte bara det var kontraproduktivt faktiskt. Ja. Kastas in där och det går fort och man hänger inte med. Och morgondagens manus på kvällen. Nej, och det fanns ju inget sammanhang. Den dramaturgin var inte något vidare. Men det var ändå jobb och man tjänade pengar och kände men det är ändå ett första jobb liksom. Mm. I riktiga världen. Och det är ju det som och sen dess har du liksom tuggat på? Ja, det har ju gått upp och ner naturligtvis. Mm. Jag läste lite i London eller en sommarkurs på RADA i London och sen Shakespeare workshop och men lite sånt. Men nu är det ju att du är ju etablerad nu, men kände du att icke-scenskolan har varit ett problem? Ja, men inte för att det har varit det. Det är väl jag själv som tycker att det har varit det. Ja, det är ju klart, nu med facit i hand så har det ju självklart vill att gå där för att få den långa tiden av att utvecklas, göra alla fel under överseende, och så är det någon slags stämpel eller ett körkort. Sen är det ju inte så, men det är ju en sån fruktansvärt tuff bransch och det är ju många som faller bort omgående efter, även om de har gått till teaterhögskolan liksom. Men någonstans så tror jag ändå att det hade varit en naturligare ingång till att få kontakter i teatervärlden. Och det är mitt nuvarande dröm är ju att liksom söka mig tillbaka mer till teatern. Mm. Jag har inte spelat teater på säkert 4 år eller. Men, föranleder nästa fråga. Mm. Är du yrkesmässigt idag på den plats där du skulle vilja vara? Nej. alltså både ja och nej, men jag tror det har ju med ålder att göra. Åren går. Mm. Jag är 41. Jag har väl varit aktiv i alla fall 15 år drygt, inte mer. Och det förändras ju med tiden och erfarenhet och mognad naturligtvis. Mm. Ja, vissa saker kan man ju inte göra när man är 20. Eller nej, det är just det. Nej, och när du är 20 så är det ju... Jag kommer ihåg när jag gick ut scenstudion först och tittade. Om jag får säga en replik i en film som går upp på bio, då är jag nöjd. Mm. Då är det liksom så här, men jag liksom lyckas. Ja, den ribban höjs ju hela tiden naturligtvis. Nästa film jag har 2 repliker. Ja, men ungefär. Ja, men lite så var det ju absoluta början. Liksom. Mm. Men som jag sa, min ambition nu är ju att söka mig tillbaka mer till teatern. Dels för att det var roligt. Dels för att jag inte har spelat på teater ett tag och dels för att det är en helt annan process i sig att kunna repetera under en tid och faktiskt kunna arbeta med en text. Men när du filmar så gör du inte det på samma sätt. Det finns inga repetitionstider egentligen. Nej. Där får du göra allting hemma själv. Och det är på gott och ont liksom. Därmed. Sen på, dels det. Och sen har jag ju en dröm om att jag skulle gärna arbeta i England. Och använda engelskan som jag har helt gratis. Mm. Stå på West End då? Ja, det kanske känns inte så aktuellt. Om inte annat så filma. Mm. Med tanke på hur industrin ser ut nu. Det är ju väldigt mycket som görs. Alltså, det är ju verkligen förändrats. Mm. TV-mediet som har exploderat. Ja, mycket. Jag förstår så. England är lite av ett nav. Mycket av de stora amerikanska produktionerna görs i England också. Absolut. Sen är väl liksom England, London är väl någonstans navet i teatervärlden på något sätt också. Ja. Man tänker kanske inte ända från början från gamla grekerna, men i alla fall Shakespeare-traditionen. Ja.
Nu kommer jag inte att vara frågar. Om du befinner dig på den plats där, ja, du skulle vilja vara skådespelarmässigt eller yrkesmässigt. Nej, men just nu är det nog lite sökande utifrån. Mm. Och sen med tiden är det också så att när du var yngre, eller när jag var yngre, var ju benägen att göra nästan vad som helst för att skaffa sig erfarenhet och jobba. Mm. Nu känner jag att jag har nått en punkt där vi säger, ja, men vill jag göra exakt vad som helst bara för att jobba? Mm. Och den där balansen är lite svår, samtidigt som numera ser det, det är mer också bara som, inte bara, men det är ett yrke. Det är ett jobb. Mm. Det får inte äta upp hela, alltså identifiera sig själv med att jag är yrket. Så är det inte. Jag är Rickard och sen så arbetar jag som skådespelare. Mm. Och det kan ju vara ganska suddigt ibland, tycker jag. Ja, just det. Ja, inte minst för folk som ser det utifrån. Mm. Faktiskt. Jag pratade med Björn Bengtsson om det mycket när han var gäst här. Och det, många har ju en väldigt skev bild av skådespelaren som något ouppnåeligt, om man kan prata om den i tredje person trots att det är stående. Ja. Sådana där saker. Just det. Jo, visst är det så. Man är en slags allmän gods. Precis. Man apar liksom. Kolla! Kolla, där är apan. Där är apan. Om vi generaliserar lite då, om vi tittar på den svenska skådespelarbranschen utifrån dina ögon, hur skulle du beskriva hur den ser ut idag? Ständigt tuff, naturligtvis. Alltså jag tänker, det är ju konstant. Alltså det spelar ingen roll. Det är ju inte, så fort det ena jobbet är klart så är det ju liksom tillbaks på ruta ett, på ett sätt. Och det beror på om du, jag menar, är du anställd och har ett längre kontrakt vid teater förmodligen, då är det en sak. Om du är frilansar som jag gör, då är det ju liksom... Mm. För du har frilansat från start liksom? Ja, det har jag gjort. Jag blev helt stel, känner jag. Jag tänker på, what have I done? Det har ju gått hyfsat hittills. Jo, men det har det. Men det är ju ständigt liksom. Det går ju inte att ligga på latsidan. Alltså. Nej. Och jag kan ju erfara för flera år sedan när jag hade möjlighet att göra några längre produktioner. Att, åh gött, nu kommer det bara, nu kommer det rulla. Och det gör jag aldrig. Det är liksom, det är ständigt. Det är klart att det dyker upp jobb. Mm. Men precis när man har tagit fram kniven och vässat den och ska precis snitta lite för handleden, så ringer telefonen och bara, hallå? Ja, nej, men vänta, jag ska bara lägga undan kniven här. Ja, men det är lite så. Det är inte så att du har fyra manus ligger innanför dörren i brevlådan varje dag? Nej, så är det verkligen inte. Det händer väl någon gång, men nej. Men jag tror hela branschen, yrket som sådan, har väl förändrats. Ja, men det var framförallt nu de senare åren när just TV har blommat upp och blivit en större aktör än vad det har varit. Mer skådespelare, men mer produktion också. Ja, jo, absolut. Mm. Och framförallt internationellt kanske, men det har ju spridit sig även hit. Mm. Nu med jag tänker de här betaltjänsterna via Play och C-more börjar göra egna produktioner också. Men lidande blir nog, är väl, nu är ju inte jag som sagt så insatt i teatervärlden, men jag vet ju att det är klart att de flesta, jag tänker, normala människor som har lever normala liv och inte är i kulturvärlden, arbetar med det. Ja, men de mestadels, nej, de sitter ju hemma och kollar. Streamar TV, det är Netflix, HBO. Och, så att teaterbesökarna har väl liksom fallit undan, tror jag. Det är ju tråkigt, men jag tror också, å andra sidan, att jag tror teatern kommer ju alltid finnas och kommer ju alltid behövas. Mm. Så att det kommer ju ständigt vara tufft, och jag tror, litet land som Sverige som vi ändå är, så är vi ju ändå väldigt skickliga på att producera mycket och har ju väldigt gott rykte ute i världen också, vet jag. Mm. Framförallt tv-produktion, vad jag förstått, så är vi, det är vi och BBC som är liksom störst på något sätt, och bäst kvalitet. Sen är det ju fascinerande hur mycket deckare vi lyckas pumpa ut för vårt lilla land. Ja, vi... Och det skulle väl önska att, ja, men det är klart det säljer och det drar in pengar till Swedish Crime. För att kunna göra, det säljs utomlands och så kan komma in pengar för att kunna göra finansiering till andra produktioner. Ja. Så att, jag menar, det är ju både och. Du, har du någon yrkesmässig förebild?
Ja, det där skiftar rätt ofta, eller mycket tycker jag. Ja. Men absolut. Jag har... Det beror lite på vad... Alltså det är väl vissa kvaliteter jag kan beundra hos... Du tittar på lite olika saker beroende, ja, på vilken... beroende på kanske kvaliteter som jag själv inte besitter på samma sätt. Jag kommer ihåg när jag var yngre så tyckte jag ju... nu är det ofta så här filmstjärnor. Mm. Gary Oldman tyckte jag, för hans intensitet är så makalös liksom. I alla fall då när han drack, jag då på sig. Sen han slutade dricka försörjningen. När han var som bäst. Men jag ser ju upp mycket till brittiska, men det har ju med min uppväxt gör, kanske den här språket och den traditionen. Jag menar, han gamla, ja men Ian McKellen och Judi Dench, Maggie Smith. De tycker jag är fenomenala. Men sen ser jag också mycket, det jag tycker är beundrar mest hos skådespelare som jag ser upp till är ju att kunna, de som besitter förmågan att göra komedi och drama, om man ska generalisera det liksom. Som har alla kvaliteterna? Ja, för att jag tycker ofta att komedi är något som inte anses liksom riktigt fint. Mm. Men det är ju, tycker jag, bland det svåraste du kan göra. Mm. För det handlar så mycket om timing, bygge, med tekniken i det liksom. Och vissa har det ju bara gratis i sig och andra har det inte. Man säger ju att det är svårare att spela glad än att spela ledsen. Till exempel, om man ska hårdra det. Ja, problemet med att vara glad, men det är väl oftast, det är ju alltid roligare att titta på det som är svart och mörkt liksom. Det finns väl en annan djup i det. Men jag ser det glad, så jag säger, ja men vad kul. Så att, ja, det stämmer väl. Men det handlar väl att bästa humorn är den som är svart, tycker jag, den svarta humorn. När man sätter skratt i halsen. Ricky Gervais till exempel i The Office, alltså det är ju fruktansvärt jobbigt, men också oerhört roligt tycker jag. Ja, det kan man skratta och tänka på. Ja, man säger, apropå komedi så är det så här gamla förberedelser om min barndom också, när jag tittade mycket på, som även har, jag tycker fascinerande, och det kan ju många tycka så här, det där är ju bara trams. Men Hela och Halvan, Buster Keaton, hela stumfilmserien med Harold Lloyd och Chaplin liksom. Alltså vilka makalösa konstnärer. Mm. Jag sitter ibland och kollar på scenen där, som inte är klippta. Alltså det är långa tagningar där allting sitter, och de gör ju allting själv. De gör ju sina egna stans också, slår sig fördärvade antagligen. Men tajmingen är ju fullkomligt makalös liksom. Det har vi någon sådana konstnärer kvar då egentligen? Jo, men det handlar om ett annat sätt att arbeta kanske också nu. Ja, vi säkert. Men svenska komiker. Ja, men Henrik Dorsin är ju väldigt mångsidig på det viset. Att han är ju otroligt skicklig på att skriva, sjunger roligt, spelar. Ja, sen är det hur man ådrar det. Är det fars, slapstick eller vart man nu drar det? Buskis, det är ju också, det är en smaksak. Mm. Ja, det är ju en timingfråga det också. Ja, men det, jag tycker komedi är väldigt intressant att titta på. Ja, och sen hela, när jag var barn så fanns något, ja men Monty Python. Den där galenskapen som finns också. John Cleese. Det fanns något som heter Two Ronnies. Som var skickliga. Lite Hass och Tage var de. Det skulle vara som heter Ronnie Barker som var fenomenal. Alltså det är väl det jag har fått med mig från min barndom som gör att jag tycker att komedin och det jag dras mest till. Och apropå förebilder, om jag tittar, då kan jag titta på sådana som jag kanske i min ålder generation, Paul Rudd, vet du om det är? Mm. Jag tycker han kan vara oerhört rolig samtidigt som han ändå behärskar att göra seriösa filmer också. Det finns många. Sen svenskar, jag tycker ju alltså på min generation lite, det finns så många kollegor och, som innan jag kände dem verkligen har beundrat också.
Mm. Jag känner inte. Ja, men Jonas Karlsson. Han kommer ofta upp, kan jag säga. Är det så? Ja. Han måste vara ett geni. Ja, det är möjligt. Ja, men det är han på sitt sätt. Måste ta sig till att han kommer med i den här podden så jag får prata. Men det finns många alltså alla har ju så mycket kvaliteter. Mm. Björn som du nämnde, han går vänt till mig nu. Jag tycker han är ju oerhört begåvad och duktig på och besitter kvaliteter som jag önskar att jag hade, fast jag har annat. Alltså, så det är väldigt kul. Och, men jag är ingen just specifik just nu som är så här. Det är olika. Det är väl bra att det finns en bredd. Mm. Men om vi tittar på din egen process då, inför rollarbete och sånt där. Nu är du mest film och tv, men man kan väl försöka på något sätt hantera hur din process ser ut inför ett rollarbete. Hur börjar det och vart slutar det? Jag ska också säga att det har ju förändrats med tiden. Alltså det finns ju ingen alltså jag antar att så här, med utbildning då plockar man ju liksom russin ur kakan liksom, vad funkar för mig. Alla har väl säkert olika sätt att, och är det teater eller tv eller film skiljer sig också liksom, är det en klassisk text, ja, är det, ja men Shakespeare eller något klassiskt, ja men då vad är det som verkligen, vad betyder orden, vad är det som verkligen står. Då ska det översättas på något sätt. Så att det är väl lite skillnad. Och sen har det väl lite på vad det är för typ av roll. Mm. Vem är det du ska porträttera? Mm. Hur mycket resonerar i mig? Vad känner jag in mig? Vad kan jag relatera till? Har jag någon erfarenhet av vad den karaktären gör eller är? Om inte så får jag ju forska i det. Men å andra sidan, grunden är väl är ju egentligen detsamma. Sen för mig, jag är ganska, jag har någon slags obehaglig strävan efter perfektion. Och det är egentligen det sämsta du kan ha som skådespelare eller som konstnärlig yrken. För ingenting, jag förstår ju på ett intellektuellt plan, ingenting är ju perfekt. Och där handlar det om, då hamnar jag uppe mycket i huvudet istället för att liksom vara mer i kroppen. Och därför på det vi pratar om, som jag har haft mycket nytta av i den här Meissner-tekniken. Liksom. Den utgår ju huvudsakligen, alltså målet är ju att bli helt, släppa din självmedvetenhet. Bara fokusera på motspelaren, inte vara i huvudet, vara lyhörd. Och faktiskt bara lita på dina impulser, intuition och magkänsla. Liksom. För det är oftast de som, de kom ju innan du ens hunnit sätta en tanke på det. Liksom. Mm. Och lita på det. Så att, och där handlar det om mycket att när det kommer till repetitionsarbete, lära dig texten så pass väl innan. Försöka inte värdera den än. Nej. Bara lära sig orden. Ja, men det, ja, bara ord. Det är bara ord. Mm. Ord betyder egentligen ingenting förrän du sätter en, kopplar på en känsla eller en aktion till det. Liksom. Det är det som ligger under som ska föda det. Lättare sagt än gjort, men i alla fall försöka hålla så öppet som möjligt. Och jag är så att ju bättre jag kan texten och bara kan släppa det och ha det som en mall, ett skelett som hänger framför mig, desto friare blir jag sen att koppla på och inte bestämma i förväg vart jag vill att det ska gå. Liksom. Nej. Och det tar ju tid. Och sen, så det är ju ett sätt. Och så sen när jag väl går upp på golvet och jobbar, då blir det ju, du är ju mer öppen för att ta olika förutsättningar. Liksom. Ja, men prova på det här sättet istället. Mm. Annars är det ju oerhört lätt att, att jag går in med en förbestämd tanke. Ja, men så här ska det vara. Mm. Och sen så får jag något annat från motspelen och kan fortfarande inte liksom läsa av eller agera utifrån det. Så att det är väl det. Sen tycker jag det lite också som Meissner körde mycket med det här as if. Att alltid sätta, men det är som om. Det är också ett enkelt sätt att försöka lura sig själv in i någonting som kanske kan vara svårt eller obegripligt. Ja, men gör den här scenen som om du vore det och det. Gör det som om du har vunnit 100 miljoner på lotto. Eller gör det som om
Och då kan du applicera i stort sett vad som helst till en och samma text, men med olika intentioner. Och sen finns också en regissörsvilja i det här. Precis. Och då är det ju ännu viktigare att vara öppen och lyhörd. Mm. Men det handlar om min trygghet, att jag vill ha den för att sen kunna bli fri. Mm. Jag vet ju många, jag har ju många vänner och kollegor som helst, ja, det när det gäller film och tv i alla fall, inte vill kunna texten särskilt bra. För att det tvingar dem att vara på bettet av att verkligen lyssna. Just det, nu kommer det liksom. Och det är ju färskt också. Alltså det ju, finns ju verkligen olika sätt att, att hantera det. Ja, i tv- och filmarbete då får du ju försöka göra så mycket jobb hemma innan som möjligt. Mm. För att när du väl är på plats. Ja. Och det beror helt på vad det är du ska filma och göra. Liksom. Ibland kan det ju verkligen vara, nej, kom bara, säg orden, vad som den du är. Nu mår du läs liksom. Nej, nej, Rickard, gör det. Nej, nej. Försök inte, gör ingenting. Säg bara orden. Okay. Och det ligger något i det. För att du räcker så oerhört mycket som du är. Men alla människor är ju fyllda med så mycket. Mm. Och du behövs inte läggas på så mycket alltid. Mm. Nej, det pratar vi om närvaro, med Andreas Nilsson, att man försöker för mycket. Kan man göra väldigt mycket. Mm. Det kan ju kännas skönt, men ibland så resultatet blir inte alltid det mest sanna eller ärligaste. Nu har jag levererat. Heller. Nu har jag levererat. Det är inget, usch, det ordet är inget fint. Alltså. Nej, det är inte det, va? Nej. Hur gick det då? Jo, men han levererade. Just det. Mm. Har din syn förändrats på yrket? Nu har du varit inne på redan lite, men från att du började tills idag. Och hur i så fall? På yrket... Som helhet menar, eller hur jag förhåller mig till yrken. Både och. Det... Ja, men ja. Vad trodde du skulle vara när du kom ut och vad är det för dig idag? Gud. Ja, det fanns väl en annan typ av hunger och engagemang. Och jag menar verkligen inte som att jag inte är engagerad och när jag väl arbetar. Och men det fanns väl en annan så här, evil conquers the world. Lite att allt är möjligt med teatern. Att, och det är fantastiskt att ha det brinnande intresset och engagemanget. Men, ja, men som jag sa, tror jag, som var inne på, att det har ju förändrats till att bli, ja, i slutändan är det ju också bara ett jobb. Ursäkta. Att du går och jobbar och sen någonstans ska du ha ditt eget liv utanför också. Liksom. Och där tror jag, till skillnad från många andra yrken som är väldigt svart eller vitt, så är ju, som jag själv är produkten också delvis, så blir det ju svårt att skilja på det ibland. Mm. Så sådana här perioder när jag inte har jobb och grejer, då är det ju oerhört lätt att bara, jag är värdelös och ingen vill ha mig, och när det egentligen bara handlar om, nej, men du jobbar inte just nu, bara det spelar väl ingen roll. Nej, det är ju andra saker. Så att så har det väl förändrats. Sen har väl hela, apropå hur industrin har förändrats och ja, men även politiska värden och kulturella värden har väl förändrats ju ständigt. Hur ser liksom du på det då? Uttrycket både scenist och filmiskt som ett politiskt verktyg, kan man nyttja det, tycker du? Som ett... Absolut. Jag menar, någonstans, jag menar, teatern från början var ju, ja, men det är ju den äldsta berättarformen. Där det är ju ett oavsett om det är teater eller vad det nu är för konstform, så är det ju ett rum där allt är tillåtet. Allt ska kunna vädras, allt ska kunna ifrågasättas, förmedlas. Så jag tycker det är oerhört viktigt att det lever vidare. Det är ju kombination med att jag tänker på barn. Nu har inte jag barn själv än, men det här ständiga sitta och titta på en iPad och bara matas. Istället för att den här direkta kontakten kanske med skådespelare eller en scen, en berättelse och publik. Alltså det händer ju någonting när det är live. Det är viktigt. Ja, och sen rent politiskt så är det ju, det är klart, det är en plats att kunna spegla samtiden eller vädra nya tankar, idéer på folk och ifrågasättas eller
förmedla. Mm. Ja. Och sen kan ju det även, det kan man göra på film och tv också naturligtvis. Mm. Det dominerar, känns som det dominerar mer och mer, så tror jag ändå det är viktigt att bevara den traditionen. Har du vacklat i ditt yrkesval någonting under de här åren? Oh ja. Ofta. Men har ju aldrig riktigt kunnat släppa det heller. Liksom. Nej. Men har du varit ute ur boxen någon gång så att säga, och känt att nu ställer jag mig här och säljer blommor på Hötorget? Eller? Ja, alltså, det har ju, men det är ganska ofta som tviven kommer in och bara, ja men hur ska det här gå? För någonstans måste ju leva också. Mm. Och det kostar ju på, jag menar, jag tror att jag är 41 år gammal. Jag har ingen egen familj. Och jag skyller inte på yrket. Det kan jag inte göra. Nej. Men jag är nästan 100% säker på att det är en bidragande faktor till att jag inte har hamnat där. Jag har varit för otrygg i hela min grundtillvaro. Mm. Men som du sa. Jo, tvivla. Ja. Ja, men precis. Och sen många gånger jag har liksom sneglat på annat. Men ju längre tiden går också har jag ju tänkt, men om jag väl ska göra någonting annat, då vill du ju veta helt säkert att det är värt att skola om eller sadla om. Och kanske inte allt. Alltså det handlar väl mycket om att jag skulle vara roligt att göra någonting annat parallellt också. Och det, men någonstans det vi upplever det runt omkring eller gör, lever, det är allt det tar vi ju med oss in i yrket liksom. Och där är vi nog ganska, jag tror i Sverige ganska skådespelare väldigt sådär. Nej, men jag är ju skådespelare och sen är jag bara skådespelare. Och kanske inte gör någonting annat under hela livet. Och det kan vara lite tråkigt tycker jag. Jag ska ändå hämta erfarenheter och ja, man måste väl någonstans omkring, kunna plocka liksom upp saker för att, vad heter det, prägla samtiden. Eller vad man ska säga. Som göder en själv liksom på det viset. Men, ja, men som jag sa, jag hade gärna varit psykolog eller fredsmäklare. Det hade ju varit något. Just det, du och Carl Bildt kan sitta och så att absolut, men de gånger jag också har varit på väg och sagt, nej, nu, det här går inte, jag orkar inte leva så här liksom, tryggt. Då har det naturligtvis alltid dykt upp något såklart kul, bra jobb och se mitt uppe. Det är ju fruktansvärt kul samtidigt som det också kan vara väldigt ansträngande. Så att det gäller ju att ha med sig de bitarna också. Hur roligt och givande det är. Och hur många fantastiska konstellationer jag har fått vara med om också. Så att det är väldigt lätt när det är svacka och vilja fly. Istället för att jag brukar tänka fram att man ska gasa sig ur uppförsbackar. Ja, men helt rätt. Men jag har ju med åren nu också fått för mig att göra någonting helt annat också för att lite av en nytt motto. Vad fan gör det om 100 år? För samtidigt, jag menar, livet är ju ganska kort. Jag tycker 30-40 har ju gått fruktansvärt fort. Ja, det, jag håller med dig. Och jag menar, nu kommer ju bara gå fortare liksom. Ja, det finns ju, jag brukar, det är också när man blir äldre, jag använder mer och mer klyschor, men jag brukar använda mig av den här, en dag ska vi dö. Mm. Alla andra dagar ska vi leva. Ska vi inte, ja just det. Så är det ju. Ja, välkommen till kulturstunden, ja, här sitter vi och en dag ska vi alla dö, alla andra dagar ska vi det inte liksom. Så att, ska vi leva? Ska vi leva? Ja, andra dagar ska vi det inte, just det, kan man också säga. Jo, men så att jag har ju lite idiotiskt med tanke på att det är så fruktansvärt dyrt. Men jag har inte kunnat släppa det. Jag håller ju på att lära mig flyga helikopter. Ja. Ja, då kan vi återgå då. Vi ska inte prata så mycket om den produktionen, men Minat Sol, du flög på riktigt då eller? Nej, det gjorde jag inte. Jag tänkte väl. Nej. Nej, men du. Men bara det var ju en lyx att få flyga runt ganska mycket. Uppe i de där vildmarkerna. Ja, det var ju helt makalöst. Oerhört vackert och alltså det var droppen. Jag har faktiskt tänkt på det tidigare för jag har en god vän från gymnasiet som är pilot. Så jag har fått åka en del med honom. Och helikopterpilot? Ja. Ja, eller han flyger även vad säger man, reguljära plan, men han flyger helikopter också. Och har tänkt att
ah, det här vore ju makalöst häftigt. Men det är ju ingenting man gör, det är någonting andra gör. Ja, eller hur? Jag kan väl inte? Nej, det är väl omöjligt. Nej, alltså jag tänkte så här, nej men jag har ju ingen egen familj liksom, så att, varför inte? Och vad är det om 100 år? Nej men exakt. Så att det är en kombination av att faktiskt sparka sig själv i arslet, att våga göra lite galna grejer i livet. För jag tror det berikar oerhört mycket. Mm. Eventuellt kanske det på sikt, eller jag hoppas, ganska snart kan bli ett sidoyrke. Ja. Och är jag faktiskt kapabel till att klara av det här? Liksom? Mm. Kommer jag göra någonting helt från scratch? Och behärska till att ändå sitta och flyga helt själv. Liksom. Mm. Så det är lite det. Och allt det där, den glädjen och det tänket rinner ju ut i allt annat i livet nu, känner jag. Mm. Våga, vad spännande att alltså, ha något sånt där stort framför sig. Och, liksom, och framförallt billigt. Mm. Eller inte. Ta sig en roll liksom. Mer på det djupare planet då. Mm. Vad tycker du är viktigast att ha med sig inom sig som skådespelare alltid för att vara trovärdig? Viktigast att ha med sig. Ja, det var en bra fråga. Men det kan vara lekfullheten eller hunger. Ja, jag tror. Ja. Okej, om du menar så. Nu färgade jag dig lite. Nej, men det är bra. Jo, men jag tror att lusten, försöka hitta tillbaka till lusten, våga vara dålig, våga göra fel. Mm. Jag tror oavsett vad vi håller på med så är alla rädda för att göra fel. Åh, ska jag skämmas nu? Ja. Då är vi inne på självinsikten där, att man måste verkligen våga. Ja. Se sig själv som. Ja, men precis. Våga, nej, men våga visa allt egentligen. Mm. Det kan ju vara svårt beroende på situation eller läge. Men det är också en sån skyddad väg att tycka på inspelning. Det är ju en sån absurd situation egentligen. Så att men när kan man väl står där och är naken, alltså, jag har inga problem med det. Liksom. Nej, men kan du då ge dig tid att göra fel och liksom blotta dig? Och, utan är det så att. Måste jag. Jag tror det, eller jag upplever det handlar om konstellation och vem som regisserar också. Mm. Tryggheten som. Ja, för jag är oerhört känslig för att om inte jag känner mig trygg, då låser jag mig och så blir jag rädd och så vågar jag inte göra fel. Nej. Och så blir jag självmedveten. Och så försöker du göra rätt. Precis. Så blir det tokigt. Och det blir bara platt, tråkigt. Så att för min del handlar det om att bli vän inte bli vän med alla på det viset, men att skapa ett rum där ja, det finns trygghet och det är öppet att vara lekfull även om det är allvar liksom. Mm. Och känna att ja, men känna sig bekräftad jobbmässigt, inte som Rickard liksom. Nej, men jobb, men det är ju viktigt. Ja. Så det tror jag är. Nej, men lust, lekfull, våga och lita, ständigt tänka på att lita på impulserna, intuitionen, magkänslan. Mm. Liksom. För den har alltså 99% av fallen är det rätt. Där kommer Meissner åter lite. Ja, tycker jag. Sen beror det på vad du vill arbeta med. Jag menar, många Stanislavski i grunden, men den här Strasbourg-metoden med The Method. Liksom. Ja, alla använder ju det de behöver för att nå det. Bara det blir bra. Ja. Och att det säljer biljetter och tappar det. Till slut. Till syvende och sist. Ja. Du, två frågor efter varann här. Mm. Vilken är den roligaste föreställning, så det här, men vi kan väl kalla det för produktion. Mm. Vilken är den roligaste produktion du har gjort och vilken produktion är du mest stolt över? Roligast och vilken är mest stolt över? Jag tänker att ibland kan det vara samma, ibland kan det skilja sig oerhört. Så roligt, alltså. Ja, stolt är jag. Jag kan minnas en föreställning som jag faktiskt gjorde redan på under utbildningstiden på scenstudion. Mm. Som heter Monster, som Rickard Bergqvist, skådespelare, regissör, regisserade och skrev.
Och där jag minns att själva arbetsprocessen blev, var när man allting bara föll på plats av sig själv. Det kändes som man hoppade på en, det kom verkligen ur ett icke-tänkande nästan. Att där tidigt få känna på, just det är så här det kan vara. Och den blev rätt lyckad, även om det var en skolproduktion som vi sen turnerade med. Där var jag faktiskt väldigt stolt över idéer och tankar om rollen som jag förstår inte riktigt var de kommer ifrån. Jag har hört någonstans, men vad handlar den om? Den handlar om... Det var egentligen lite som, man skulle kunna säga, en slags äkta människor faktiskt. Jaha. Det var ju många år sedan liksom. Om mänskliga robotar. Där minns jag den processen som... Och det var lite, ja, men som Playa del Sol också. Det som var roligt där för mig var ju att så tidigt faktiskt ha väldigt fria händer till att göra en så pass skruvad karaktär och bygga den nästan helt själv. Liksom. På en ganska stor produktion? Då. Ja. Där tyckte jag själv att mitt skådespeleri var bättre i andra säsongen. Sen kanske jag tyckte att manusen var bättre i första. Okej, okay, ja. Ja, men där jag var väldigt stolt över hur jag gjorde den rollen, karaktären. Sen har jag också andra, men det har varit konstellationer som film som Peter Dalle gjorde som heter En fin att dö för, när vi åkte till Svalbard. En samproduktion med Tyskland och England och Norge. Men bara en sån sak, att få åka till Svalbard och filma liksom andra världskrigs eran med massa skickliga internationella skådespelare. Där fick jag verkligen nypa mig i armen. Men vänta, hur hamnade jag här? När ska de sparka mig snart? Ja, vad gör du framför kameran? Du ska väl bara hålla i fikabordet? Den filmen tyckte jag var väldigt bra. Och fick tyvärr oförtjänt. Vad hette den så? En fiende att dö för. En fiende att dö för? Ja. Har jag inte sett? Den, nej. Måste jag kolla? Finns det på någon streamingtjänst? Ja, det tror jag. Det finns säkert på Netflix kanske. Mm. Ja, den var jag faktiskt, den tyckte jag var, eller var jag stolt över, men tyvärr var det ju ingen som såg den. Den gick upp på bio men gick ner ganska snart. Den hamnade lite i kläm mellan stora amerikanska produktioner såklart. Ja. Och någon svensk juldagsfilm. Ja. Så det handlar ju mycket om vad det har varit för konstellationer och helhets mest stolt över. Ja, jag är oerhört självkritisk alltså. Men det låter väl som att du är fortfarande nöjd inte med yrkesgrejerna du har gjort hittills? Jo. Man blir aldrig klar liksom. Jag känner ju inte att... Nej, drömrollen är liksom inte gjort. Det är nog bra att bevara någon slags ödmjukhet samtidigt som det måste finnas ett självförtroende. Mm. Och den kan ju svikta ibland. Mm. Hur tror du att scenkonst kommer att se ut i framtiden? Mm. Eller uttryckande konst, om du så vill. Jag hoppas att teatern kommer finnas kvar precis som det är. Att det är liksom basics. Mm. Möte med publik, möte med skådespelare. Traditionell berättarkonst. Kan man ju välja att berätta vad man vill, eller... Men jag undrar, jag vet inte. Det har väl med den här tekniska eran och boomen att göra. Vart kommer det gå härnäst liksom? Det är möjligt att det blir någon slags interaktiv underhållning. Jag tänker virtual reality. Mm. Alla får varsin glasögon på sig. Och men du hittade det egentligen. Jag gav två av mina äldsta barn, fick sådana VR-glasögon i julklappen. Och fan, provade de på julafton, sen har de bara legat. Hur gamla är de? Ja, 14-12. Ja, men ändå. Det kanske kommer. Ja, det kommer. Det finns väl kanske inte så mycket kul appar för alla. Nej, inte än. Nej. Jag vet inte. Nej, men jag hoppas ju att vi skådespelare får finnas kvar. Jag tänker hur mycket det är som görs datoriserat. Ja. Jag tänkte alla effekter. Och nu gör man ju till och med... Jag menar, nu har det ju gått så pass långt så man kan ju faktiskt nästan inte se vad som är en kuliss eller inte liksom. Nej, och visste man inte i Rogue One till exempel, då hade man väl ingen aning om att han var död, den där gamla gubben.
vet. Så vem vet. Om vacker dag kanske inte ens vi behövs. Det vore ju tråkigt. Då blir det som animerad film fast med... Ja, no. Nej, men det går ju åt det hållet säkert. Hemskt. Då får du bli psykolog. Då får jag bli, ja, eller får jag bli helikopterpilot. Ja, visst. Då. Scenkonst i framtiden då, över lag, nej förlåt, din egen scenkonst i framtiden ska jag säga. Vad tror du, hur kommer den att arta sig och se ut? Ja, som jag sa, förhoppningsvis då mer på scen. Och sen skulle jag tycka var roligt att göra en enmansshow faktiskt. Ja. Stand-up, monolog eller... Nej, nog en monolog... Manifest vet jag inte. Ja, vem vet. Kombinerat med humor. Det skulle vara. Så det har jag en del tankar och filat på under en del tid. Men jag har inte riktigt vågat sätta ihop det där än. Mm. Det är väl det som är grejen. Ständigt våga. Mm. Om du inte hoppar så händer ju inget. Nej, så är det. Ja, och sen även sträva efter kanske arbeta mer utomlands. Mm. Jag faktiskt, jag glömde säga, jag hade glädjen att göra en tv-serie i Tyskland i våras som börjar sändas nu på tyska. Det är inte dubbas. Nej, just det. Du har ju tyskan när jag flyttar nu. Ja, hjälpligt nu. Med, nu är det ju så länge sedan jag läste tyskan, eller kunde den. Och håller du inte språk vid liv så är det lätt att den... Mm. Så vi ser vad det leder till. Man kanske kan arbeta mer där också. Finns det några Hollywood-drömmar? Alltså inte drömmar på det viset. Snarare med att det vore roligt att uppleva än att arbeta mer i nya, i andra länder. Liksom. Mm. Jag skulle använda engelska mer. Just det. Men håller du engelskan vid liv mycket? Eller? Ja, det behöver jag inte. Den finns. Den är ju där. Det är, med, det är ett andra med Midnatt Zoo fick jag inte prata min brittiska engelska för att rollen... Nej, just det. Inte det. Men i övrigt så har jag ju inga problem med The Queen's English. Tyngsta frågan i den här scenkonstfrågan. Varför ska vi ha scenkonst? Vi ska ha scenkonst för att det, som jag sa tror jag innan, att det är väl där är allt tillåtet. Liksom. Där finns det utrymme att ifrågasätta, testa tankar, idéer, provocera, ja, även kanske undervisa, igenkänning. Jag tror det är väldigt viktigt. Mm. Och det finns så mycket kreativt inom människor som vi kanske inte ens faktiskt inser och förstår. Men som musik. Du jobbar med mycket musik. Ja, jag spelar grammofon, som jag brukar säga. Sverige. Nej, men hur musiken går ju rätt in. Alltså ibland kan det ju vara någonting som slår an. I alla fall hos mig. Jag kan höra en låt och börja gråta direkt. Ja, så är det. Undrar vad... Alltså jag tror mycket av det som ligger på en slags undermedveten känslomässigt plan. Mm. Ja, där tror jag scenkonsten är viktig. Liksom. Vi pratade innan vi slog på Ebban-spelaren här, oväntade castings och sånt. Jag tänkte vi skulle gå in på det innan vi inte glömmer det. Vi pratade inte om True Detective, gjorde vi. Ja, just det. Ja, att man vågade casta Vince Vaughn i säsong 2. Ja, just det, just det. Du hade någon hook på det? Ja, eller jag tänker mycket eget perspektiv. Eller, jag vet ju att yrkeskollegor ser väl mig som en viss typ. För att jag ser ut som jag gör, jag låter som jag gör. Och nu med erfarenhet och ålder så skulle jag väl önska att jag kanske fick göra annat än det jag alltid eller ofta hamnar i. Och det har man ju sett, även om man inte liksom kanske skådespelar för att man ska vilja en guldbagge. Men ofta äldre skådespelare har ju ofta blivit oerhört prisbelönta för att de har gjort något helt annat. Mm. Jag tänker på Micke Segerström, Brasse Brännström, Loffe Karlsson gjorde något väldigt fint. Sådär, när de gör något helt annat nedtonat och, från att det varit det ena till det andra. Ja, precis. Och, så där, och jag tänker, ja, han får ju sällan spela badass. Jag skulle tycka det var fruktansvärt roligt att få spela någon riktig buse liksom. Kanske inte med några MC-knutter rakt så, men, nej, alltså men en riktig jävel. Ja, men det är något skevt problematiskt psykiskt. Ja. Och jag kan inte tycka oftast
inte alltid men ofta när jag ser mycket svensk men även utländskt, att man ser ju ganska direkt vem det är som är liksom den onde i så fall, beroende på vad det är för genre. Mm. Och jag tycker ju själv i verkliga livet så får ju ibland höra historier om människor som man kanske har någon slags relation till eller haft, och häpna så här, bara, förlåt, vad sa du att den hade gjort? Han som är så snäll eller hon som, det är väl inte möjligt. Nej, men nu verkligheten och dikten, det är ju oftast i verkligheten värre. Precis. Så där vore det väl roligt att utmana sig själv också, eller mig. Och där utmanad tycker jag väl att casting ibland kan vara lite tråkig. Ja. Men det är lätt för mig att sitta här när jag är arbetslös. Ja, såklart. Just nu. Vilja saker. Nej, och även sätta, precis som du sa, sådana som förknippas med en viss genre, våga placera dem i ett något annat. Mm, i ett helt annat fack. Ja, det blir ganska överraskande och blir någonting helt annat. Jag tror man växer kanske som skådespelare också om man får liksom något helt nytt till sig som man inte har jobbat med så mycket. Jag tror det är väldigt viktigt man inte försöker för mycket. Nej, det behöver man inte av. Nej, det håller jag helt med. Ja, jag tror, eller jag beundrar ju de som behärskar komedi och drama liksom. Kunna överraska i båda fält liksom. Ja, får vi se vad det blir. Du kommer som nästa film så är du riktigt badass nu. Ja, vem vet. Men det handlar också, det är väl upp till mig också att att vara lite nej, badass. Men att, ja. Nej, men att skapa den tanken eller presentera den känslan eller möjligheten. Just det. Du, vad tycker du kännetecknar en bra regissör? Jag tycker en bra regissör för mig är någon som naturligtvis vet vad den vill, men samtidigt inte är bunden till, är öppen. Apropå det vi nämnde tidigare, eller jag nämnde tidigare, att känna en trygghet. Det ska vara ett rum där där vi är på samma plan så att säga. Och gärna arbeta tillsammans, alltså inte att jag ska leverera en bild av vad regissören önskar, utan att jobba framåt i grupp liksom. Det tror jag. Samtidigt. Lyhördhet är något som återkommer väldigt ofta när man pratar regissörer. Ja, från båda håll var beredd att släppa sin bild av vad kanske scenen handlar om. Och våga. Sen finns det ju inte alltid tid att hålla på hur länge som helst heller, liksom, tyvärr. Och det här har förarbetet desto viktigare. Och att regissören vet vilket håll hen vill ta det. Men trygghet är viktigt för mig att känna, för då blommar jag. Om det är någon som går där ute då och bär på skådespelardrömmar, vad skulle du ge för råd? Don't do it! Don't do it! Nej, men erfarenhet. Nej, jag skulle nog säga, kan du tänka dig någonting annat så ska du nog göra det. Kan du inte komma på någonting annat att göra, gör det. Men var beredd på att it ain't a walk in the park. Nej, och det vet du, kommer ihåg flera sa till mig när jag berättade att jag ville göra det. De var så här, nej, gör det inte. Jo, vadå? Du är klart som ung, ja. Men var beredd på att det ska bli bumpy ride liksom. Och samtidigt som det måste finnas en lekfullhet och lust. Jag tror det är viktigt att ständigt uppmuntra och bevara. Liksom. Och att veta vad skådespelbruket handlar om också. Ja, precis. Om det är någon som är ung och vill in i det bara för att de tror att det är glamoröst och vill bli filmstjärna, då är det bara, men forget about it. Vill du bli kändis, som ett ord som jag tycker är fruktansvärt. Ja, då kan du göra någonting helt annat och bli känd. Då kan du göra med en dokusåpa i så fall. Det går snabbare och är lite enklare. Ja. Kräver inte lika mycket effort. Nej. Så det är väl där. Men om du vill arbeta med yrket och brinner för att berätta en historia eller porträttera människor eller gestalta och
Absolut. Do it. Do it. Or don't. Ja. Ja, det är bra. Jag vet inte, så här dröm. Tänker så här, utbildningar nu för tiden, skådespelarutbildningar, de borde egentligen bestå av naturligtvis scenframställning och allt vad det innebär. Men även kanske ha en termin vad säger man? Business och marknadsföring. Mm. Faktiskt. Ja, alltså, för det är oerhört viktigt. Ja, men det är ju en sån stor del av det. Mm. Hur marknadsför dig själv på bästa sätt, hur det är så hemskt, men det är ju faktiskt majoriteten av tiden när du är arbetslös handlar ju om det liksom. Mm. Hur skapar du ekonomi runt dig själv och hur så hade jag startat en skola nu, då hade jag haft ett rejält block med marknadsföring. Mm. Och hitta rätt kanaler och. Ja, det är ju oerhört viktigt liksom. Syns du inte, finns du inte. Så är det. Mm. Du, hur ofta ser du andras produktioner, teater och film? Perioder när det gäller teater, jag går väldigt intensivt med perioder, eller så går jag inte alls. Ja, men jag tittar ganska mycket. Mm. Man får ingen ro att titta. Nu under en period när jag inte arbetar, då blir jag stressad och bara sitta ner och titta på alla andra som har jobb. Nej, inte så mycket det, men det handlar om att jag känner att det vilar någon slags borde. Aha. Du borde leta, du borde arbeta, du borde. Det här har du inte tid med. Nej, men lite så. Och det är ju oerhört dumt, men det kan bli så i perioder. Men jag tycker det är viktigt att titta, dels för att det är lärorikt. Jag lär mig väldigt mycket om att titta på andra. Och det är roligt. Samtidigt som ja, man ser vad är det som händer i branschen. Liksom. Vart går produktionerna? Vad handlar de om? Vad är det? Är det några ämnen som tas upp som återkommer? Mm. Ja. Men det är nyttigt, tycker du? Ja, men det tycker jag. Framförallt är det ju underhållande. Det bästa som finns är ju gå på bio eller gå på teater. Alltså, bara för att underhålla något. Ja, men precis. Mm. Det är faktiskt en grundgrej liksom, varför jag också, eller jag försöker tänka på det, men varför blev jag skådespelare? Eller varför arbetar jag med det? Och det är ibland tycker jag det är bara den rena underhållningen. Kanske inte handlar så mycket om att det är viktigt. Eller att jag just vill förmedla någonting eller berätta någonting specifikt. Men just framförallt, få folk att skratta. Och man vet hur den här världen ser ut. Och hur tufft många har det. Kan man underhålla och få dem, ge dem en och en halv timme eller vad de nu. Tiden till att skratta och glömma sin vardag och bara bli underhållna. Mm. Det tycker jag är. Det måste inte alltid finnas en baktanke, nej, en historia eller något sådär. Absolut inte. Underhållning kan också bara vara. Ja, verkligen. Och det tycker jag är viktigt. Mm. Du, avslutningsvis, Rickard, skulle jag vilja, om du kommer på, att du delar med dig av ett kärt minne någonstans bakom kulissen. Något dråpligt som har hänt eller något liknande. Åh, gud, dråpligt. Ja, det måste inte vara dråpligt, det kan vara någon så här, ja, jag kommer ihåg när byxorna sprack innan jag skulle. Nej, men förstår du. Något dråpligt min gud. Nu blir det svårt att komma på någonting bara därför. Ja. Ja, men jag har väl ett par. Ja, eller någon nyligen en dansk film, fast den finns på engelska. Ja, det var något år sedan, tror jag. Den har inte riktigt kommit ut, den har varit premiär nu under våren, tror jag. Jag tror att det var Kanal Plus som gjorde, eller de har gjort ett antal filmer som hänger ihop, men de utspelar sig på olika delar av världen. I alla fall, och då var det någon scen där jag skulle, det var ett 70-talshus, produktion som heter Ö. 70-talshus med någon nedsänkning och så var det en stor liksom filter och björnfäll typ och så var det någon bred brasa och det här skulle ju då ha så någon sex igen då. Jag tänkte nej, okej. Okay. Nu är inte jag så bra på här med danska, men det är väldigt roligt när de säger ja, Rickard, så tar du på dig den här då. Kommer fram med en liten tygpåse. Och där ska då
hela paketet in och snurras upp liksom. Och jag har inget problem att vara naken, det är helt okej. Men det är bara någonting som är sådär, men vänta. Normala människor sitter på ett kontor nu och knappt sina datorer. Här står jag liksom, för in mitt kön i ett litet tygpåse och spänner åt. På danska dessutom. Ja, så när jag är på danska och sen säger, ja Rickard, varsågod, stå här. Och så ska det liksom ljussättas och måttband och mätas och gluggar och kameror. Och det blir ju bara väldigt, väldigt komiskt. Och sen hur regissören förklarar att... För som jag spelade mot som hade huvudrollen. Nej, hon tänkte så här, nej men jag vill inte jag undrar hur ingående jag ska vara. Men jag, det är alltid mannen som kommer först liksom. Ja, okej. Ja, Rickard, du må köra tills du får klimax. Ja, ah, okej, okay. Absolut. Och återigen när man ser sig själv utifrån, va. Ja, men kan man ha sex igen där och i den här björnfällen och hon sitter gränslöver. Det är ju inte jättekonstigt. Det är egentligen väldigt naturligt att ha sex, men just där och då med den man ser sig själv också. Lilla sig själv utifrån, då blir det bara lite så här, det vi håller på med. Ja, men då får och sen bara, bryt. Ja, då tar vi. Ska vi bara byta vinkel här. Vill ha glas vatten? Ja, tack så mycket. Mm. Vandrar man runt där lite naken med en liten tygpåse. Liksom. Varsågod, knulle. Ja, varsågod. Sådana stunder. Då. Ja, men också ja, berikande för som... ryggsäcken att ha med sig i framtiden. Absolut. Men det är ju del av jobbet. Liksom. Ja, att ha en tygpåse runt könet. Ja, Rickard, du, känner du att du har fått någonting osagt under den här dryga timmen vi har fått till? Mycket jag skulle ha sagt på ett annat sätt kanske. Nej, det tror jag inte. Jag tycker du har varit en drömgäst inte. Som alla. Nej, det var roligt. Det är mycket kul. Kul att tänka till faktiskt. Ibland behöver man ställas lite mot vägen. Falla tillbaka lite. Men vad tycker du egentligen om det och det? Eller vad, bra att påminna mig själv också. Bra. Rickard Ulfsäter, tack så jättemycket för att du var med i den oavlossade revolven. Varmt tack.